Hej, i dagens program så ska vi titta på lite av varje. Vi ska se på en film som jag var med i 2003 som heter Vägen. Och vi tittar bara på små avsnitt ifrån denna filmen. Hej och välkomna till en färgsprakande show. Ett riktigt sprudlande program. Och som vanligt så är jag Gry, programledare. Okej, vi ska strax gå vidare. Hej, jag ställer mig själv emot döden. Jag tycker döden, den är så tråkig och så kall och ful och... Vi hör ju inte någon där inne, eller hur? Ja. Ja, du går in. Nej, det kan vi inte med. Jo, kom. Nej. Sysslar ni med? Är inte riktigt kloka? Jag undrar om vi kunde ställa några frågor. Vadå för frågor? Är du lycklig? Ja, det är jag väl. Varför undrar ni det? Vi spelar in en film om livet i Mångården. Ja, vi spelar in vad som händer bara. Ja, men då kan ni ju filma när vi repar. Vi har spelat in en skiva och vi behöver en musikvideo till den. Så då kan ju ni filma den. Jag vet inte. Är det något vi kan få betalt för? Ja, det tror jag säkert. Skivbolaget verkar ha ju mycket pengar som helst. De har sponsrat både våran skiva och våran turné. Det kostar säkert 500 000. Ja. Föreställning här, så bjuder vi in hela stadsdelen. Vi kör vårt mimspel. Och ni kan väl köra era låtar? Nej, vänta lite. När ska det här vara nu? Vi ska ut på turné den 16 mars. Men då får vi väl se till att ta det innan det då? Jag vet inte om vi har tid med det. Jag är tillbaka igen. Den här filmen vi såg nu, det var en väldigt känd film som gick på Öppna kanalen under många år. Från 2003 och framåt då. Och vi spelade ju en hel del roller. Jag kan tyvärr inte visa mer ur filmen för den är copyrightskyddad, så att jag kan bara visa på mig, mina repliker, och det är mest. Hej och välkomna till detta programmet. Idag har vi inte någonting, det är jul, julen är slut nu och det är så bara. Så är det med det. Jag tänkte vi ska avsluta lite grann med att spela lite gitarr. Ni vet ju att jag har spelat i många år och ni har ju hört mig spela. Så därför ska jag köra lite till. Avsluta med det här nu. Hej, mitt namn är Vecka. Jag ska titta bakom min TV. Jag har massa sladdar där bakom. Därför är det sladdbarn.